Glimt presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Rooms Maskin, vi tar hand om era fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer, ICA Supermarket Spara Våxnäs, för oss är lagkänslan viktig, Byggakustik, Undertagsentreprenören, Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund och OKQ8 OK Voxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, då kan ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt och Glimt Sport och våra studio här när vi ska gå igenom säsongen, hur det har sett ut sedan karriäruppehållet nu fram till vårt i att uppehåll som vi är är vi nu då. och Två gäster har jag som vanligt, våra hockeyexperter. Roger Johan Johansson, välkommen tillbaka! Tack snälla! Thomas Fröberg, välkommen! Tackar! Vardagen idag här nu då, i december här, hur ser det ut för dig Det är hockey som vanligt, träningar, matcher, camper. Ja, likadant som i september. Det är väl bara sommaren som är lite lugnare, men nu är det fokus på hockey fullt ut, varje dag. Thomas jag kollar hockey. Du åker och tittar på mycket ja, hockey? Ja, och kollar i lördags jag såg jag och såg Frölunda och Växjö. Och igår såg jag Grums mot Filipstad. Ja, ja Värmlandshockeyn, vad säger ni det? Vad säger du Ragge? Det, ja, det finns väl inget riktigt bra äh, lag förutom Färjestad och BIK. Så att äh, någonstans där, du har Forshaga i division 1, Grums i division 2, och hammar i division 2 och de andra Värmlandslagen. Uh, men inget riktigt topplag än så länge så att uh, Någonting kanske behöver göras? Thomas kanske har bättre koll ja, än mig alltså, på de jag serierna måste... och, och framförallt? Jag skulle väl vilja ha upp Grums eh, i division 1 som har förutsättningar att gå upp eh, Ekonomin vet jag inte men de har ju ändå ett eh, hockeygym Med mycket spelare i Så det skulle vara otroligt kul om de gick upp De har försökt i nio år och, eh, Hoppas de får Pricken över i i år. Mm, det har ju varit det laget som har lagt bakom Färjestad och Bic Egentligen, ja, under min livstid <laughs> i alla fall. Så det ja, har varit det här tre laget. Ja så är det ju. Men det är ju, det är ju så när de väl kommer till kvalserien så har ju Svenska och Hockeyförbundet hitta på något idiotiskt som att du får värva in spelare det sista du gör där. Och det är många lag som plockar in en fyra, fem spelare där och det är väl inte grumsgjort. Nu hoppas jag väl att de gör det faktiskt för att Ta det, det steget, men då är de ju rädda att de tappar de spelar till nästa år om det är så. För det är ju alltid fem som får sitta åt sidan. Då. Mm, vi går in på SHL här då och uh, det man kan säga med SHL det är att man, det kan hända precis vad som helst här. Och det enda som är säkert är att det mesta är osäkert lite grann känns under hösten om jag får säga det. Men vi börjar med det lag som ligger etta nu då som jag hade som tvåa, uh, Frölunda hockey. Fortsätter på samma sätt som man, man har gjort, man, vi var oroliga, eller andra kanske var oroliga att de inte skulle skruva ihop detta till den här säsongen, och att mycket spelare svart försvunnna, och många nya också då. men Två bra målvakter till och med nu också, återigen, och bra ja... slagna helt enkelt Ragge, vad säger du? Jag tycker hela deras verksamhet kanske är nummer ett i Sverige idag, alltifrån J18, J20 och uppåt. de har fullständig koll på, på allting de gör Um, som kanske inte vissa andra klubbar har. Så det spelar egentligen ingen roll, för de, de släpper fram unga killar som levererar hela tiden. Någon försvinner, någon blir skadad och plockar man tillbaka Sean Bergenheim uh, som har varit där tidigare, går in och levererar direkt. Uh, som vi pratade om innan också, de har ett fantastiskt bra powerplay som levererar i stort sett varje kväll och som gör också att du vinner de här jämna matcherna. Plus att backala och och Gustafsson, ja stabila i stort sett. Det är väl egentligen bara matchen upp i Leksand, inte för länge sedan som de inte kom upp i normalstandard, annars eh, tåget. Mm, Ser du Thomas Tomas som förebild? Nej, det är bra. Jag såg dem i lördags här och powerplay, de är, de är grymma i powerplay. Pucken går som ett snöre och är ett hot på varje position. Han är Tummenes som Karlstad, chefen i powerplay. Ja, det är han. Han, ja, han, han. han imponerar. Han sitter så nära och ser skillnad, se, kanske på tvn ibland men han sitter nära och får se hur han agerar och alltihop så tycker jag han är grym. De såg dem förra året, vi såg dem i jag nere i Strömstad här och du, du och jag i Stenungsund där. och där hot från vänster, hot från höger, det är välkomponerat. Ja det är det, är väl komponerat. Ja, det är, och det tar avslut från alla positioner så du vet ju aldrig vart avslutet kommer ifrån och till slut så sitter han ju där. Det. det ser lite löjligt ut ibland men det, pucken går fort. Mm. Det är dom de att slå i år eller? Som det ser ut nu, ja absolut. Och vi vet också att Frölunda Förmodligen är de som tränar hårdast Så de är absolut inte i någon toppform redan nu utan De kommer bli bättre, tror jag, ännu bättre längre framåt våren! Mm. Och fyller på med unga killar, Rasmus stalin och de som är Uttagen i JVM då och Har tråd råd att släppa spelare till och med till andra SHL-klubbar då så att ja, De har ett litet överskott på bra spelare känns det som Ja, jag såg honom nu när han stod på blå linjen och lurar sin forward som går emot och det tycker jag, det har inte sett sig Erik i Karlssons tid tror jag. att han kan lura en, en forward som går emot en i... Så där. är publiken var lyrisk, skrek rakt ut när han gjorde den dragningen där och Satte den i stolpen gjorde han, så där. är han är grymt bra. Mm, Frölunda favoriter så, är långt. Två är, ja, så här, är, här är, långt, tvåa i SHL här när vi har ett svc bräck här Brynäs. Jag tippar om sexa, är tvåa nu. Körde över Färjestad kvällen oerhört bra. Nya yngre killar som kommer in också och fått vidare som Patrik och Pontus västerholm, Jakob Blomqvist. Det är för många killar som, som, som har blivit bättre där under året. Ja, det var väl kanske inga superstjärnor när de kom in, men på något sätt har, har de hittat eh, sin väg, på något sätt med, med Bulan framförallt. Och Bengt Zehn då som är sportchef, har gjort det väldigt bra, signat upp de här killarna redan nu. De vet att de kommer få vara kvar i samma förening i flera år. Va? Och, och då har man också lyft, Blomqvist förra året i fjärde femman i stort sett hela tiden Nu nu signar han på nytt, nu har ni linan i. ibland, andra linan ibland, mer PP Nej, de trycker på rätt knappar känns det som och Bra, de har ju topparna i till exempel Pale där också då, som producerar mycket mål Ja jag tippade ju dem långt ner och jag tyckte inte att de hade den där i ishockey och så men nu börjar jag faktiskt ändra mig Bengtzén måste jag också framhäva, en sportchef som, som år efter år lyckas få fram sådana nyförvärv. Det är, det är få sportchefer tycker jag som lyckas med det. Det är väl egentligen först nu som han har fått satt sin prägel riktigt ordentligt på det här? Ja det har han gjort och eh, jag känner några av pojkarna i det här laget han är, han är ganska tuff i, i förhandlingarna och, och, och ställer väldigt höga krav. Men på något sätt så, han har hittat sitt sätt tillsammans med Brynäs att, att forma en spelare och det visar sig att de, de har levererat och ligger ganska högt upp och jag tror inte de blir sämre heller ju längre säsongen går. Nej, vad tänker ni där med Brynäs? Nej, semifinal tror jag. De, de ser starka ut och det, det nästan syns att han har en kravbild när de zoomar in den tycker jag, bulan där. Och han ser het ut, när det var någon som åkte ut här sist i, i, i Brynäs lite onödigt, så då är ögonen... Här. Svarta på den tycker jag. Mm, det är ingen som tar ledigt där? Nej, de får inte ta ledigt. Och jag vet också att de börjar var, varje morgon, hela gruppen med, med fys varje dag. Så det är inga dagar ledigt där, utan de är bra förberedda och de ser starka ut. Och de kvällarna de spelar den här hockeyn de gjorde i, i lördags, då är det inget lag som vinner upp i Gävle. Oskar Lindblom också hemmakille där som verkligen har fått genombrottet nu då. Absolut! Tyckte han inte var så där, riktigt bra förra året Tyckte han hade problem med, med tempot och allting det här Men även han har tagit ett jättekliv och, och han kommer få göra debut nu i -turneringen. Den, är den Bästa killarna spelarna i ligan just nu då, ja, han är väldigt het och ju, ligger i toppen också i poängligan Fantastiskt bra! Växjö trea, jag tippar dem också trea och eh, eh, kan mer än vad de visar i, i mellan tycker jag. De, de gör ungefär så mycket som behövs men det känns som att det finns ännu mer att ta ut där då, även om man har lite bekymmer med skada på Martin som på baksidan och Timo och Laxå och borta, kanske behöver fylla på lite grann men eh, Växjö är en väldig utmanare när det kommer bli i slutspel sen. Ja nu har ju Thomas mycket bättre koll än vad jag har, men i, i, i de bästa stunderna då är de ju absolut uppe och nosa. Men just under matcherna så pendlade så oerhört mycket. Första perioden mot Färjestad var de ju fantastiskt bra. Men sen slutar man att spela i två perioder. Och torskar också matchen på straffar. Och det är no, n, där någonstans, jag vet inte vad, men behöver man nog skruva på någonting i gruppen. Varför blir det så här? Jag vet inte varför. Vi kanske får svaret. Ja, va? Thomas. Det svaret. Nej, jag tycker de har, på slutet kan jag säga, till sista 10, 12, 13 matcherna där har de nu spela stabilt ändå mot vad det var i början. De tappar ju väldigt, väldigt, mycket i början. Sen kan jag tycka att de är under fruktansvärt som, säger, som Roger säger. Men jag, jag har dem högt upp, det har jag. För de har individuellt skickliga hockeyspelare som, som kan producera poäng, i många av dem. Får de bara in en back där och, och en trygghet nu, för nu, nu tycker jag målvaktssidan börjar se bättre ut. Men annars så, är det stabil bak där och Martinsson tillbaka Så tror jag att de är med och utmanar det tror jag. Mm, har ju sett så man har lite utrymme nu när man släpper Platt eh, till kol och tydligen får det en stor slant där då. Kommer man satsa på backsidan där? Ja, det, jag vet ju inte men jag vet, kan jag väl säga att Platt tror jag är en stor, en väldigt, väldigt stor egoist. Och då kanske det är svårt, nu är inte fel att vara en egoist om du vinner och han gör mycket poäng. Så det är klart att han har kostat en hel del pengar. Men och den kanske löser utan något. Ja, ja, det känns en, en slant bara. det där, det där ja, tror jag. De kan fylla lite grann. Där. Det, där det tror jag, jag nog. I må många lag kommer det att säkerligen fylla på, kanske med en, två spelare här, det där mm. tror jag. Mm. Vi är ganska överens om att eh, Växjö kommer att vara med däruppe? Ja, vi vet ju också att sportchefen där är väldigt aktiv och, och sitter aldrig i lugn i båten. Så att eh, om jag tippar så kommer det komma in en, en toppback och eh, ytterligare en form som kommer bredda och stärka det här laget ännu mer. Mm, det kommer att vara med toppen alltså. Fyra i ligan som jag tippar tia, Malmö Redhawks, en utav överraskningarna börja oerhört starkt och, och, och tog många poäng och, och spelade mycket matcher för att det var upptaget någonting här nu i Malmö som fick spela mycket matcher. Och det, man såg att de låg lite högt upp i tabellen tack vare det också. Men, men har behållit det där tycker jag ganska bra till framför några veckor sedan. När då, eh, man går ner i, Alla lag har ju några svackor och de hade sin svacka och eh, deras eh, bärande spelare har inte varit lika bra men då har Oskar Alsenfelt eh, klivit fram istället, målvakten. Och, och rädda en åt om så att fjärde plats, men jag tror inte de kommer att vara kvar där. Svårt att säga, man väntar ju på att, att de skulle dippa tidigare kanske men på något sätt så... De, de får också killar som levererar kanske namn som inte eh, är kända i, i hockeysverige men du har Kristoffer Forsberg som spelar här som... Han har spelat i varenda femma i stort sett mm. kväll in och kväll ut. Händemark. Fick sparken i läxan för några år sedan. Kom till panten. Nu ska han spela i Svenska turneringen. Har lyft oerhört mycket. Jag är det bra de har... lyft där nere i och faciliteterna? Eller? De måste ju ha en bra harmoni som får killarna att lyfta. Begränsade hockeyspelare som har tagit oerhörda kliv. Sen har de också haft lite otur på, på skadesidan tror jag. Och, och allting det här. Så att... Nej, de är riktigt bra plus på Malmö så här långt under säsongen. Och en, en överraskning var ju bra där med bland Filpbollar och Noah Men jag tänker på en som Forsell till exempel Som kommer från Skellefteå och spelar andra center där och varit oerhört viktig för dem Nu gör han samma jobb i Malmö Ja, han är duktig i center, det är han Det jag kan tycka med Malmö det är att det var så i, i, i när de har gått bra Trots allt så låg Färjestad på samma poäng mm. Alla var negativa till Färjestad under den här tiden fast. de alltså ligger på samma poäng Men Malmö var fantastiskt att de låg där de gjorde och Färsta fick bara kritik under den tiden, poängen var ungefär densamma. Det kan jag tycka är en snedbild, men det är väl för kraven är stora. Men jag tror ju att Malmö kommer och åka neråt i tabellen, det tror jag. Mm, han Kristoffer Forsberg, den kände ju du till väl här. Han, han var ju på väg ut ur, ur ja, den typen av allting. Ja, det är en träningsprodukt, en riktig träningsprodukt som, som du vet vad du får ut av. Han är ju grym av i gruppen egentligen, för att du vet vad du får ut av en varje träning. Så det är ju inte någon som tar en fikapaus under din träning, utan det är fullt ös. Och det ju det, det bra i gruppen att ha en sån. Du mm, tror på en liten pil nedåt där? Ja, den... jag tror det. Jag. jag är inte lika säker, jag tycker ändå de har eh, goda kvaliteter. Nu förlorade de även i, igår hemma mot Skellefteå med 0-3. Men jag tror skotten var typ 34-17 eller någonting. Och, eh, de gjorde en riktigt bra match va, men... Eh, ja. Turesson, du gjorde väl inte mål på 10 matcher eller någonting? Va? Nej, och ska du då spela i landslaget så kanske du bör leverera något mål på 10 matcher. Mm. Framma HV71. Jag tippar om nia. Fortsätter på den inslagna vägen tycker jag. Det är killar med Jönköpings anknytning och, och sådana killar också som kanske inte är intressanta för KHL eller NHL utan då kommer att bygga en ny stomme. Eller på väg att bygga en ny stomme med Tedenby och, och, och de här grabbarna som Adam Malmqvist. Det är ju killar som varit ute kanske man inte lyckas riktigt och kommer hem nu är de med Martin Törnberg och HV är på rätt väg? Ja men det tror jag, de har ju ganska många unga killar både i tredje och fjärde linan som får speltid, de har ganska många unga backar och De har kanske varit en, en liten överraskning så här långt, det tycker jag eh, Ser de kanske lite ojämna i, i matcherna de också eh, Ena kvällen spelar de fantastiskt bra Nästa kväll kommer de inte riktigt upp i nivå va? så att eh kan vara det att de har kanske lite för många unga killar, jag vet inte. Kallas alltså i 40 år, kamp också veteran och så sätter de in de här unga killarna. Jag tänker på Lawrence Pilot och Borgman och de här, och minst lika bra? Ja, men inte bättre. Mm. Och framförallt mycket billigare. Va? Så att eh, det kanske också finns utrymme att fylla på den truppen. Mm, HV71 för dig, Thomas? Ja, jag säger det igen, jag tycker att när jag kollar, de har ju grymma perioder ibland med fart och fläkt. Ja, nu är han väl borta ett tag, Törnberg va? Och då får vi väl se vad HV står för egentligen när han försvinner. Det är ju en viktig kugge på mål, målsidan. Det var ju hela havet stormar där ett med Andreas och alltihopa detta, Andreas Johansson. Nu verkar det som att nu är lugnet tillbaka och eh, Johan och Johan David och Davidsson Hult här och med flerar då. ser så att ekonomin går bra och, intresset är på rätt väg också. Det, de har kommit rätt lite HV. Bra tryck i den arenan där, tycker jag. Det, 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 du sitter väldigt nära med publiken där. Jag har varit och kollat på den match där faktiskt i år och det, det är bra tryck. Vad tror ni HV har varit? Ja, jag tror ju att... Ja, de kommer nog ligga kvar, absolut. Sen har de också sparkapital. Jag tycker inte Per Ahlbrandt har varit lika bra som man har förväntat sig. är också en som kanske inte levererat så mycket. Utan det är många utav de yngre killarna Eh, som har gjort det va? Så att, eh, Andersson? Eh, ja, jag tror att de kan ligga kvar va? Det, det tror jag absolut. Eh, målvakterna har varit bra, bägge två. Söderström och Pettersson-Wentzel va, så att... Eh, nej, det är tajt. Tabellen är ifrån 1 till 9 är ju så oerhört tajt, förutom Frölunda kanske va, så att... Eh, jag tror de ligger kvar. Men jag, många säger att ja, det påverkar inte när du får lite skador. Egentligen ska jag inte göra det men nu har säsongen gått in ganska långt där och den, du har byggt upp en hierarki i gruppen och, och sådär. Får du bort någon bättre spelare där så, så, som producerar så, så kommer det att påverka laget, tror jag. Även om många säger tvärtom så tror jag att det fungerar så. Mm. Sexa Linköping, jag hade dem som fyra, Ragge hade dem som etta när vi... Pratar vi före säsongen? Ja, det kan vara snabbare. att nämna det för att... Men, men trots allt, The Block Little, eh, Roe Gordon, där de vanliga killarna. Vi lyfte sig ett eh, Salmela kom in, eh, som naturligtvis är oerhört viktig och bär mycket istid. Eh, Högberg, ja målvakten, man vinner inte med honom men eh, de är ändå lite grann på, på rätt väg här ändå. Linköping, ja, vi ska väl säga att Bruna Ollim där har ju inte funkat riktigt med skador då, överhuvudtaget. Då, så att, eh, lite svårbedömda men lite lätt pil uppåt säger jag. Ja, det håller jag med om, Bruna Ollim har ju inte spelat så där jättemycket. Eh, det var först på slutet om man är tillbaka. Men också sedan Salmla kom in så har de blivit mycket mer stabila. Va? Och, eh, han behövdes ju i den där unga gruppen bland backarna. Och, och det var ju det frågetecknet vi hade, att kanske målvaktssidan och backarna var lite för unga. Va? Och, Uh, men Än uh, har jag en bra bit kvar att de ska vinna, det, det måste jag erkänna. Så att uh, nej, de får öppna plånboken och värva lite, så kanske jag har en möjlighet att de blir etta. Vad mm, säger du Thomas? Ja, jag tror målsidan brister. Även om man gör en toppmatch emellanåt, så, så kanske han ska stå var fjärde, var femte match kanske. För att hålla stabiliteten tror jag. Jag tror inte att de kan Utmanare tror jag inte. Jag, jag, jag faktiskt pratar väldigt mycket med Tangnes um, Och har gjort under många år. Och han är ju en grym hockeyledare. Sympatisk och bra. Men jag, han tror på gruppen, men han gör väl aldrig tränare givetvis. Uh, han har en coming man säger han, men jag, jag tror fortfarande att... Inte de, de är inte med och utmanar, tror jag inte. V vad tror du? Roe Gordon... Uh, uh, Littel här då som, som, som är loket i det här, skulle det vara bättre om det är några killar, killar med lite anknytning, svenska killar kanske som har lite anknytning till Linköping som, som driver loket? Jag tror, jag tror det är vi i Sverige som tycker att det ska vara anknytning så Det är, det är klart att det är, drömmen är väl att få 20 spelare från Kastområdet. Men tittar vi på ligger överallt så det är inte många som har har spelare från orten om man säger på när de ligger i toppen. Så, man det och känns Och Sverige är som... Sverige? Sverige Sverige, är, är, är. men, men det, det är jättesvårt. Och jag menar de har ju ändå eh, lite killar som Niklas Persson som har varit där tidigare som, som också drar det här loket tror jag. Och, eh, de har några unga killar, eh, Jakob Lilja. Eh, de fick dit Bergfors då som har varit i Nordamerika och KL och allting och, och kanske inte än lyckats producera i den utsträckning man hade hoppats på. Va? Så att, visst, de har även svenska killar som, som, som försöker dra det här tåget, men nej, de har en bit kvar. Det är runt sex där ungefär. Ja, det tror jag. De spelar kvartsfinaler, det tror jag. Jag måste ju tro att de kommer högre. Mm. <laughs> Sjua i tabellen, Skellefteå. Jag tippar de etta. Haft en jättetuff säsong här. Oskar Möller då, skadad för början, kommer in, och blir skadad igen. Jimmie Eriksson inte på den nivån som han har varit. Burström Back, eh, skadad. Kemiski som skulle kanske vara en av ligans bästa backar, har inte spelat än och eh, haft väldigt, väldigt tufft. Det har märkts utifrån också, att den här situationen kanske man inte varit van med riktigt, men på något sätt ändå tuggat igång lite grann eh, Vad säger du, Thomas Skellefteå? Ja de får ju tillbaka, spelarna Du kommer tillbaka och Möller är ju, nu är han ju het Nu visar vi att han är ligans hetaste spelare matcher? Så det är klart att det påverkar och jag tror att det vänder, det tror jag Sen hade de en ny tränare, även om de säger att det, Att de andra är med och bidrar så det är trots allt en ny tränare som det tar lite tid Spelaren ska acceptera han också mm. Men jag tror de kommer, jag tror de växer det tror jag mm, så är det... Ja, men Som vi, som vi sa, du, Möller som inte var med från början, sen kom han tillbaka. Eh, Levererar direkt, eh, Jocke Lindström, blandar och ger. Jimmie Eriksson inte alls upp i, i nivå där han har varit tidigare. och eh, Också vi bänkad vissa dagar. Och, och, och där kanske det blev lite eh, mellan han och tränare och, och, och det vet vi inte om. Va? Men no någonstans så kanske det inte har varit så där lugnt och fint som det brukar vara i Skellefteå. Utan man har ju hört lite och jag vet när de var här senast så, så tyckte Öberg att det är skönt att komma bort hemifrån. Och kraven är ju jättehöga i och med att de ska alltid ligga i toppen av tabellen. Så att det kanske har varit en nyttig höst för Skellefteå och omvärdera, se över sitt, sitt hus lite och, och de analyserar säkert vad de har gjort för fel. Va? Så att de kommer klättra, absolut. Bad Holloway in där också som... Uh, lite nostalgi säger en del men han vet ju vart målet är läget. Ja men det är en klasspelare som lämnar och... Uh, sen att han ska komma tillbaka och bli en frälsare igen det är kanske tveksamt men han, han kommer alltid bidra att bidra till att de kommer höja sig i tabellen. Det är ju alltid i gruppen när det kommer in en ny där så ska ju han in och ta lite plats i powerplay och det har det stått en förut. Så det blir alltid svårt i starten när han kommer och ska ta lite plats Även om många accepterar så vet man att gruppen Ibland mår inte så bra utav att det kommer in spelare på spelare Det blir en ny hierarki Och den kan vara tuff ibland Det gäller att han producerar ganska omgående Ja, och vi går vidare här då med, med, med laget som ligger åtta i tabellen, Karlskrona, jag tippar om 13 börja gammeldags ishockey som det såg ut på 90-talet och tidigt 2000 har klarat sig bra på det men sen har man äh, av verkligheten kommit ikapp dem lite grann Alexander Bergström där som vi har sett som jättebra hockeyspelare, jag har sett honom flera gånger men äh, Det är som det lite grann börjar bli lite tomt i tanken Har knappt tagit en trepoängare På sista månaden tog igen en mot Färjestad tyvärr då men äh, de är på väg neråt Ja det är de äh, lite men Ändå tycker jag de gör det ganska bra. Jag tror de kommer må jättebra av det uppehållet. Jag tror de är ganska, eller de måste vara väldigt nöjda med hur det har sett ut och de har en, en platå med gott om poäng ner till lagen där nere så att de kanske kan vara lite mer avslappnade. Och, men som du säger, de har, när de väl har fått ledningen i matcherna så det är nästan att omöjligt att få hål på dem, från de att hemma hem med alla fem eh, i midsommar. Eh, inte världens roligaste hockey att titta på, men i deras fall var att och hitta en stabilitet. Och, och det hittade dem plus att bägge målvakterna var väldigt bra under en period. Mm. Byggt bakifrån Tomas där också de är starka backar. Ja tycker jag. Arell um, tyckte jag var också en av Färjestads bästa backar på slutet. Och så har du ju Kåland där så det, de har ett riktigt bra, Baksidan ser bra ut. De, de sväljer mycket minuter. De är ju faktiskt inte utspelade direkt någon match tycker jag, utan de är alltid med. Så de kommer nog fortsätta att plocka poäng det tror jag. Bert, är det en liten pil neråt eller vad tror ja, du? Ja, pil neråt är det ju men jag tror att de, de klarar sig gott och väl. Håller med. Vi är snart tillbaka. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI Maxat med energi. Roems Maskin, vi tar hand om mera fastigheter. Elektra Lindblad, Pumpar och elmotorer. ICA Supermarket Spara Våxnäs. För oss är lagkänslan viktig. Byggakustik, Undertagsentreprenören. Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges trafikskolors riksförbund. Och OKQ8 Våxnäs-macken, i samarbete med Rabattchecken Voxnäs. Ja, tillbaka igen här i studion och våran genomgång av Färjestads senaste tid här mellan Karela uppehåll och den nuvarande som kommer här i Svesia-uppehållet. Vi är på nionde plats, då pratar vi Färjestad, jag tippar om sjuan, men vi ska vänta lite med dem så vi kan gå igenom dem lite, lite djupare. Utan vi går vidare till tian där, Luleå Hockey då, och jag tippar om femma och det känns utifrån som det inte är harmoni riktigt i, i, i Luleå. Och jag har sett att de har blivit i, och Osten är totalt sågade i deras egna tidningar uppe i Norrland. där och inte lyckas med importerna. och att tveksamt hela Luleå, där tycker jag. Det, man trodde ju att det skulle bli någonting efter det här med pengarna. här som man fick in men Det känns som att det har blivit en belastning. på något som vi börjar med det här, Thomas. med Ja, Luleå är Luleå, men jag, de, jag, när jag har varit van att sett dem, då har jag tyckt att det var tungt. Det är ett tungt lag, storvuxna allihop. Ja, som de spelar i slutspel mot Färjestad i förra Det, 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 det kan, tycker jag inte jag ser någonting av. Marius säger till mig direkt, Holtet där, att det är det tråkigaste lag möter någonsin. Så är det alltid Luleå. Och det ligger lite i det där. Det jag sappar ofta över om jag tittar på TV. Ja, om jag ser Luleå. Så, det är väl för Rydahls skulle jag ligga kvar och kolla. Men, mm. men annars så tycker jag inte att jag har något intresse alls. Agge, ja, Jag undrar, vad tippar jag Luleå? Ja, jag, du, du hade Jättarvna, någonstans, men... femma, sexade. Längre ner va? Ja, kanske. Ja, jag, jag. Ja, jag har ju fullständigt rätt i min analys där. Nej, de har tappat oerhört. Eh, jag tror inte osten eh, är överens med, med laget överhuvudtaget. Eh, man hör ibland han kommer in och, och, och säger vissa saker och vet också att det har varit lite turbulens mellan han och skuggan. Var ju illa på det som sjutton. Men så vinner man plötsligt i Skellefteå borta. Eh, näst sista omgången här. När man har fått Junttila och Petter Magnusson med svåra benbrott. Då var de ju helt uträknade och de vinner ju normalt sett aldrig uppe i Skellefteå. Nu vinner man med 3-1 och sen åker man ner och gör 4-0 på Karlskrona med jättemånga juniorer. Vad betyder detta? Spännande måste jag säga. Väldigt spännande. Mm. Jag har ju intervjuat Osten ett flertal tillfällen och sett den på Färjestad i katakomberna där och det, det är en riktig pamp alltså här som... Han har suttit länge där. Är det det att tiden... Det utvecklas så mycket så... Han blir kvar i någonting kanske? Det är aldrig, jag vet inte. Ja, han är lite klumpig i uttalanden han, han vågar ju verkligen att tala om vad han tycker. Sen kan jag tycka att han är klumpig emellanåt vad, vad, vad tror ni där då? Vart tar det vägen med Luleå? För nu skuggar ju Luleå Färjestad här. Jag, jag tror väl att de kommer hamna där nere någonstans. Veras importer har ju inte levererat överhuvudtaget. Va? Och, um, Fel nej. spelare har varit bra egentligen. Ja, det kan man väl säga. Och, och, och på någonstans som Thomas säger, eh, hockeyn de spelar idag, eh, kanske inte riktigt räcker till. Eh, jag vet inte vad de står för. Nej, jag, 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 nu, nu har jag inte varit intresserad av Luleå kan jag säga. De flesta lagarna tycker jag är kul att kolla på och sitta och göra lite analyser. Men jag nej, Luleå är ingen lag som, som jag sätter på TVn för. Nej. Eh, elva då, Örebro. Jag tippar om elva också. Och det, det är lite grann som en skiva som hakar upp sig. Lyckas inte återigen, inte med importer. Eh, Tog in två backar som, man, som skulle vara spelskickliga, har inte funkat. Startade med Jocke Andersson, Vandell. Jocke Andersson proffs i Detroit, bland annat Grand Rapids. Vandell där då, som också skulle komma in med sin erfarenhet. Och, nej, inte alls på den nivån som man hoppas. Andersson inte, inte är inte ens spelare. Vi har ja, där igen, chans. man ser Ivarsson och Tornberg. De når inte fram till spelarna, det är som en... Alla är någon här och någon där. Ja, vad säger du om jag, jag, jag finner inga ord. Jag menar det, det är alltid någonting med deras utlänningar. Förra året så fick de sitta på läktaren och nu ska det skeppas igen. Och det blir aldrig lugn och ro. Och sen, klart att det är var det för tufft. lite hockeykunnande i ledningen? Eh, nej det tror jag inte. Det tror jag inte. Eh, men tufft att få Jocke Andersson borta hela året. K kanske deras, som skulle vara en av deras bästa spelare. Martin Johansson, skadad eh, nästan hela säsongen, har spelat först på slutet. Och klart när ledande spelare eh, försvinner så, eh, då fanns det inget annat att ta fram är eh, Svårt, jag vet inte heller vad de står för. Vilken typ av hockey vill de spela? Eh, däremot så tyckte jag de var bra första premiärmatchen här. Men sen, eh, jag, jag vet inte, jag kan inte sätta fingret på det. Eh, Målvaktssidan har varit både lite upp och ner va? Så, eh. så Julio Soldars ut och straffar ut sig själv i media också så han blir petad? Ja. Sen, sen som jag också tyckte att backsidan är lite för tunn. Eh, och det står jag för. Mm. Nej, det är också, det är ju skador på de bättre spelarna och det, det, det påverkar mer än vad en tror. En har en trupp och går in med det där. Och där, där. Och försvinner det då de här namnkunniga spelarna så är det klart det påverkar. Resultat. Sen kommer de tillbaka förhoppningsvis men då, då tar det tid att få ett, Då är du redan inne i en förlusttrend och den är svår att gå ur. Så det, nej, det är, en, det är en tuff sits de sitter i. Mm. Martin Johansson är ju för mig, det är ju en kille. För mig Han skulle vara intressant för Färjestad tycker jag. Till nästa år. Ja, det jag måste han var, Det handlar ju om ekonomi givetvis och vilken mm. plats han ska ha i Färjestad. Han åkte som halvfärdig och kommer hem som färdig då, liksom. ja, nej han är mycket bra. Måste vi vänta till nästa säsong? Ja, man tror det kanske går att göra gå något tidigare. man nu? Ja, man vet väl aldrig med vad som händer? Eh, vad som går bakom kulisserna? Eh, och de smällarna de fick nu i de två sista matcherna mot Malmö. Det behövde inte de inför ett uppehåll. Det ja. ska gudarna veta. Så att, ja, förlåt. Mot, mot Rögle. Eh. Men de kommer stanna där nere? Eller kanske till och med backa lite ytterligare? Eller? Ja, det tror jag. Ja, de, de kommer nog att... Gå. Och åka neråt kanske yttra ett litet pinor. Mm. 12 Djurgården, jag hade dem själv som nummer åtta här och hade en jättetuff början Nu har man dragit tillbaks lite grann och försökt att spela lite snålare Börja få in poäng här nu då. Det var ett jättesvårt läge när man ligger på 7-8 poäng och Rögle som ligger framför har 15 poäng efter, efter i första breket där. Men har kommit igen, men det är en lång bit, bit kvar än. Killar som kallar Riddervall som kommer dit för att ösa in poäng och vara en ledande spelare och inte lyckas. Kommer få tufft framöver också tror jag, Djurgården. Med, vad säger du, Ragge? Ja, man tror det, men på något sätt så de gneta på och för varje omgång känns det som att de tar ändå små, små steg och, och, och tittar man på dem i matcherna. Eh, så många matcher har de varit bättre än motståndarna men har varit lite lätta i de avgörande lägena. Jag spelar ju många unga pojkar också för den delen. Va? så att, eh, Lite tunna framför eget mål ibland, lite tunna framför eh, motståndarnas kasse också. Va? Så att, eh, det är en av vinnarna de sista en halv månaden eller poäng. Ja, men jag tycker det. Och Robban Olssons uttalande, han är, han är ganska tillfreds så det är ingen panik. Utan de, de tror på vad de gör. Sen kanske det är annorlunda bakom. Det vet vi inte. Men jag tror nog de kan i alla fall inte falla längre ner. Det tror jag inte. Utan snarare uppåt. Han har spottat upp sig lite Robert Olsson. Ja. Vi pratar om att han var blöt senast ja, han kom ja, han, lite. han ser bättre ut på presskonferenserna mm. tycker jag. Han, han vågar säga mer men han var nog riktigt, riktigt pressad där under en lång tid, jag tror Sen har de ju en, mot Leksand sist en fantastisk publik när det är fullsatt där inne och den kan ju ta många poäng. Så den, nej, den är grym. Mm, så är det annars som laget då? Det är ju yngre spelare, det är Ejdemor mellan bröderna Davidsson där och... Ja, nej, det... Driver det lite grann? Jag kan väl tycka att de inte har namnkunniga spelare som många andra lag och det är väl där kanske därför de ligger där nere, de gör också då. Så det, men det, det vore ju kul ändå för hockeyn ändå om de klättrar lite grann i tabellen. Mm, har du en liten lätt pil uppåt där på dem eller? Ja det måste jag säga för de förlorar väl inte hur många i början de förlorar, så de har ju ändå vunnit på slutet. Så det, det finns ju en liten, liten pil uppåt. Mm, okay. Ja jag tror en pil uppåt och sen tror jag nog att Calle Ridderwall kan höja sig. Jag tror också att kan göra lite fler mål och hjälpa den här gruppen. Så att, nej, lite intressant och framförallt som du säger Matchen mot Leksand är ju fantastiskt, vilket drag! Och vi har ju själv stått i, i, i båset på, på Hovet, både jag och Thomas. Och, eh, jag har i alla fall stått där en mot Djurgården, när jag stod i Mora. Utsålt, och de gjorde lite mål. Det är... F vilket drag! Alltså det... Är det är sjukt häftigt! så att, eh, Kul för hockeyn om de kan klättra lite. Det är bra för svensk hockey, och då skrivs det lite mer i media. Trettonde mm. plats, jag tippar om 14 och sist. Leksand, oerhört tuff start men har på något vis eh, Han har byggt om dem igen om man ska säga så, och de har fått lite eh, Spelarna har inte samma respekt för, för SHL som de hade tidigare Sen har vi den här baksidan tycker jag med den här tröga nedflyttningen De behöver egentligen inte värva spelare nu, de kan vänta till, eh, säg februari Plocka in några som är fräscha och sikta på den här sju matcher -serien som är Det är svårare att åka ur nu och det märks ju på, på lagen också hur ja, till exempel hur man har byggt eh, Karlskrona då va så att eh, Leksand är det Ja jag tror de, de var ganska kulare just nu. Nej de har gjort det fantastiskt bra. Jag menar jag har sågat dem fullständigt. Eh, men på något sätt de här unga killarna gör det otroligt jag bra. Jag tappar respekten lite grann. Ja de är fantastiska måste jag säga. Och jag menar hur man kan slå Frölunda hemma med fyra, med det laget. Det finns inte på kartan. Men på något sätt så får Perra in någonting i den här gruppen. Alltså som är och Geiron givetvis, Dahlgren och Lindmark. Så att, de har gjort överförväntan över mm. okay. förväntan. Jag tycker över förväntan. En skulle nästan behöva kolla lite grann. Han skulle faktiskt kunna vara lite föredragsläsare tycker jag, Perra. För trots allt så är han totalsågad i svenska tränarkåren under tiden där det går dåligt. Och nu helt plötsligt så skriver lite till och med att det är bra som förbundskapten när det går bra. Och han alltså får in i... Någonting har han. Även någonting finns det där, där som är unikt egentligen, att få en grupp och, och, som är så pass nederlagstippat. Och, och, så jag, jag tycker att han... Mer tränare som skulle börja kanske titta vad är det han gör som är bra egentligen? Sen kan du ju säga, men omgivningen runt omkring, ja den finns, men han har varit han är, han är, för mig, är, jag skulle vilja åka hem till honom och sitta och prata med en hockey hur länge som helst. För att han, är, han gör något gudomligt bra egentligen. Mm. Jag ser vi, det kan, vi inte, ja. kan vi inte göra så här då, att om, om Perra ser detta då, så vi, vill vi bli hembjudna till Perra på en kopp kaffe? Det ja, ska vi se om vi kan Aha. börja det ska vi ta med i, i beräkningen. Man, jag, jag såg ju Perra Johnsson en sju, åtta, tio omgångar på presskonferenser och då, då var han väldigt irans så det jag... Jag får säga till killarna, sa han, att ni får ta med er det som var bra i den här matchen och så gå vidare. Men på något vis igen så har han byggt om dem på något sätt så de har fått tillbaka powern. Och de här killarna som var helt under isen de första tio omgångarna här och kände var ju vi i SHL, det, det är för stort för oss. De bryr sig inte längre. Det är bara att köra. Sen ska ni veta en sak att när Frölunda, då säger, säger det ju där att den här matchen är en av den svåraste matchen vi har. För mentalt varje match när en spelare går in och möter Leksand, mm. så är det inte som att möta Färjestad för Frölunda. Utan det är, då behöver inte tränaren gå in och säga någonting, utan när de möter Leksand så då måste han försöka få upp dem. Och får de då 1-0 där och, och hemma hemmapublik i ryggen, så, då är det otroligt tufft att vinna i Leksand. Så det, det är ju lite grann mentalt för spelaren givetvis när du möter Leksand. Och just den matchen då gjorde de väl 1-0 efter 12 sekunder, var. sen gjorde de 2-0 efter 17 sekunder i i andra perioden. Och jag kan tänka mig Rönnberg då. är lite kul. Och så gjorde Linus Fröberg 1-0 till Växjö efter 11 sekunder ja, så så det, Men det är, det är tufft och, mentalt jag tror jag för spelaren och, och, och koppla riktigt på det när de möter det här Leksand. Men Leksand, har fått taget i gå förbi Rögle Har känning av din sexpoängsmatch mot Djurgården här och Örebro kan ju också vara med där nere nu, vad, vad säger ni om Leksand? Femmen, ja, jag men jag är ju också såg om såna. jag tror fortfarande att han är, han är lite mirakelman där, Perra En liten är. lätt pil uppåt här kanske? Ja, ja, tycker jag, för det är ju så När Djurgården spelar har de allt att förlora, när Leksand spelar så har de allt att vinna känns det så. Ja, men att de ska undvika... Lite Leksandshjärta har också? Jo, klart man har och man känner ju för hela, hela byn också va. Det är så stort. Men någonstans... Det ska inte gå? Det ska, det ska inte kunna gå med den truppen de har alltså. De har spelat över förväntan och, och någonstans så, så tror man väl att Rögle och, och Örebro och Djurgården ska kugga igång lite bättre va. Eh, då, då ska de vara förbi Leksand men med Jonsson, man vet aldrig. Nej. Eh, plats 14 här då, Rögle. Jag tippar om eh, tolva. Eh, kom, efter, kom inte igång egentligen för att börja Målvakter, svaja lite, har några starka kort framåt som Lörd till exempel, vänster om den, om Men har inte riktigt bredden i laget då och eh, successivt eh, neråt i tabellen och nu har lyckats man vinna två matcher mot Örebro precis innan eh, breaket. Man ser ju på Eldebrink på presskonferensen, han är ganska tom. Det, det, det känns som det är svårt att skruva på det där och det finns inget att plocka på. Vad säger du Ragge? Nej, det, det gör inte det. Och de har ju varit otroligt skadebenägna eh, på viktiga spelare här på slutet med Selin och Wenström och. Daniel Widing som ändå var bra för stunden. Kom in och, körde... kom in och gjorde lite mål mm. allting. Nu fick han en, en svår skada borta hela säsongen. Lite avstängningar. Lite tunn trupp kanske. Och, och då tittar jag också. De har ett J20-lag just idag. Eh, som kom sist i deras serie. Det finns inte så mycket att plocka av där heller va. Så att... Eh, det blev en, en tuff höst för Rögle definitivt på alla sätt och vis. Men de här två matcherna kan betyda oerhört det mycket för gruppen, för Ängelholm som stad mm. eh, Till det här breaket Att få svetsa samman ännu mer och förhoppningsvis få tillbaka kanske någon skadad spelare Eller få in någon ny eh, Och rida på den vågen För hade de inte tagit poäng på de här två sista matcherna Då tror jag att de blivit kvar där nere mm. Thomas? Ja, den får de bara tillbaka Nu vet vi att Widing kommer inte tillbaka Men får de Selin och Wännström tillbaka så så är det klart, det påverkar laget helt klart. Och då får de vara med under en längre tid så tror jag nog att de kan gå upp lite grann, det tror jag. Målvaktssidan lite tveksam det är det, ja, de där det fladdrar in lite puckar? Dansk gjorde ju en riktig tavla här nyligen. Men det, de är unga målvakterna där och det är klart att det är en press när du förlorar och förlorar så är det otroligt jobbigt mentalt att gå till träning och känna att nu är det jag, jag måste hålla nollan, jag måste hålla nollan. Lite för mycket fokus kanske på bibic också då? Ja, det tycker jag. Det kan jag ju säga att det tycker jag tycker väl, TV och medias fel, mycket av det. De, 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 så fort de rör sig där så ska de filma dem i, visa en tackling 20 gånger istället för att ta fram det positivt. Hockeyn i övrigt, tycker jag. Mm. Färjestad nionde placerade Färjestad. Jag tippar de sjua, bara trea senast vi satt och pratade och han har väl inte haft det där, de har inte, Han har inte kunnat motivera dem på något vis och jobba lika hårt för var man vann mycket i början då var man helt desperat hela tiden. De har täckte skott och man var först överallt. Han har tappat lite utav den där glöden där och Haugen mer mänsklig också så att det har inte varit många treor än där, utan det har varit tvåor då många och många ettor men lite sakta neråt här och man är lite orolig. Ja, men det är som en berg och tycker jag. Eh, säsongen har varit eh, många hemmamatcher. Fantastiskt bra måste jag säga. Ja, underhållningen kan inte klaga på. Ja, jättebra. Eh, tyvärr vissa bortamatcher. Eh, alldeles för dåligt. Eh, den nu senast, eh, inte alls bra. Karlskrona borta, inte alls bra. Rögde borta, inte alls bra. Eh, så det är intressant. Vad är det som gör att man ena dagen är här uppe och nästa dag sjunker man hit? Jag har, man, inte, jag har inte, Är det svaret. att man inte orkar hålla det där hundraprocentiga glöden? För det, det är ju ett kraftdödande sätt att spela hockey som man gör. Det är mycket skridskoåkning och de måste vara på varje gång för att vinna matcher. Du ser den lilla skillnaden, när man inte är på, då vinner man inte. jag tycker jag väl att de flesta spelar spelar med en... med en, en frejdlös skridskor och åker allihop. Men de är alldeles för ojämna kan nog tycka att de kanske behöver ändra spelstil borta. Inte gå ut med samma som du har hemma, utan du kanske får vara lite mer passiv. Ha två olika spelmodeller kanske, hemma och borta, Som hemma är ju en fröjd att se emellanåt. Vi skriver ju i att det här var årets bästa match. den måste kanske till en annorlunda på bortaplan för att nypa mer poäng där och skapa trygghet i laget. Ja. Ja, jag håller med. Jag kan väl tänka tillbaka på, på reglamatchen där man var utspridda över hela banan och, och av erfarenhet är Ögle borta första tio. Det går fort. Det spelar ingen roll vad man har för namn på, på tröjorna där nere. Det går oerhört fort. Eh, och där står det 0-3 direkt va. Eh, där, just en sån dag, var lite försiktig. Eh, skydda ditt eget först. Eh, nu har det något mål som inte ska få bli målet. ett vinkelskott på, på Stefan Sten. Men som Thomas säger, hitta ett lite bättre sätt och eh, bli tryggare på bortaplan. För motståndaren har ju också mer energi på sin hemmaarena. Jag menar, det kan inte vara någon nyhet att vi gör en kanonmatch hemma på fredag mot Brynäs. Jag menar, vi vet att Brynäs kommer att höja sig till lördagskvällen. En hem så går det inte att komma ut med samma spel tycker du? Nej, inte på samma sätt Bra, va. Utan man, man, man kanske får vara lite tajtare emellanåt. Och givetvis i vissa matcher så kanske du ska överraska motståndaren också och, och sätta ännu mer press. Men det är från omgång till omgång, och hur gruppen mår, och har vi för skador, bla bla hit och dit. Men jag tycker man har spelat bättre än att ligga nia. Mm. De har varit bra på hemmaplan tycker jag, men visst ska de, de vara bättre än att ligga nia. Nu är det väldigt tight i, i, i serien ändå poängmässigt. Jag kan väl tycka att kanske snedbelastningen på vissa spelare, spelar oerhört mycket som forward. Så är det är en fyra av fem som spelar väldigt lite. Och det är väl en svaghet kan jag tycka, att eh, till slut så sliter det ganska styggt. Även om de vill, de vill spela mycket, men när du kommer upp mot 20 minuter som forward ibland, då, då kan jag tycka att det är, det är mycket. För att orka gå kväll på kväll. Mm. Om vi börjar med målvaktssidan där då. Lars Haugen var ju Färjestads bästa spelare fram till förra breaket. Utan konkurrens tycker väl jag Varit mer mänsklig nu Helt okej okay får jag säga men Kanske inte de där Jättematcherna som han gjorde, han var ju helt omöjlig ibland. Ja, men du, om du tittar generellt på, på serien va, Så måste du nästan ha målvakt som Som spelar så här varje kväll för att ja, du ska vinna. Ja, som ska göra att du tar tre poäng. Mm. Jag menar, som igår Återigen Skellefteå, de skjuter 16 skott ner i Malmö Målvakten är grym och ger dem då möjligheten De gör tre mål på 16 skott Medan då förlån, eller Malmö skjuter 34 eller något sånt där Och gör inget mål Det behövs nästan en målvakt som är superhet varje kväll I den här jämna serien För att vinna matcherna Vad ser du där runt Haugen där? Ja, han var ju grym Ett tag där och sen blev han ju mänsklig helt plötsligt Och då Skulle de ju chansa lite mer sten och då, Men han har inte visat jämnheten tycker jag För att kanske stå flera matcher på raken utan kan nog gå in och göra en match som är bra och då, är, då, då gäller det att Haugen är bra när han kommer tillbaka igen. Mm. Det känns för mig att han skulle köra Haugen så mycket det bara går här. Men han måste väl kanske skvätta in Sten också. Men det är ju så viktiga poäng att spela om varje kväll. Ja, man pratar om transportsträckor hit och dit. Sten är inte riktigt det det färdig Det färdig finns inga transportsträckor. För det är så viktiga poäng hela tiden känns det som. Så att... Eh, eh, men Lars har varit... Eh, Klart bättre än vad Sten har varit så här långt kan jag absolut säga och Men sen var han ju borta när matchen där Lars, jag vet inte varför Jag tog Stens började den tre två, på raken mm. Jag vet inte jag om, om, för honom, om det var någon, någon skada eller någonting, inte en aning faktiskt mm, Hade det varit.. Det hade ju varit, varit.. Känns bättre om kanske Sten hade hållit en lite högre nivå för det är lite för stor skillnad tycker jag mellan Haugen och Sten Ja spel, det, tycker tycker jag. Jag, det har det nog varit, det tycker jag nu har ju Sten suttit på bänk i många år och det, det är klart att det påverkar. Även om man tycker att den är med så, här så är han... Skulle nog kanske behövt ett, två år i en allsvensk klubb och stått lite mer. Mm, de vill ju så mycket om också. Det är ju en kille så att det hade ju varit väldigt, väldigt kul då, om han kunde utvecklas mer. Baksidan, det, det, det stora sorgebarnet, eller Färjestad, har den bästa kanske baksidan i hela ligan på pappret. En av de bästa i alla fall, men får inte ut någonting, får inte ut den nivån. Och, Nygren, blandar och ger, bra framåt, sämre bakåt Wikstrand, jag vet inte, du var ju tränat honom men vad är det för någon de kille ser ut med en när man gick in och tittade på fotboll för Östra Där kan han göra en två, tre matcher på raken. Där kan han göra en två, tre matcher på raken. Han har ju allting egentligen då. Holös också upp och ner och... Ja, vad säger ni? Får vi börjar med dig Ragge? Vi sa ju att det var en berg och Ja. och Så även var varit, tycker jag. Upp och ner. Ena matchen fantastiskt bra. Nästa dag är vi inte riktigt där. Och varför är vi inte riktigt där? Jag har inte svaret, men jag skulle vilja veta svaret hur det kan bli sån skillnad. Man ser ju inte ens känslor på Wikstrand under tiden oavsett om jag man gör kan... ett misstag eller om man gör något bra. Jag tycker inte han går in i några jag vet inte, han kanske är halvskadad, jag har ingen aning. För jag tycker inte han går in i en duell. Utan det är nästan så han släpper in en forward först. Och det, visst, du det kan väl säga, men han går aldrig in 50-50 tycker jag. Utan, och sen tycker jag faktiskt det ser ut som att han gnäller väldigt mycket. Men det kanske han inte gör. Men enligt, när jag ser mun, munnen på honom så tycker jag det ser ut som att han smågnäller lite grann. Men det är min teori. Backsidan han är inte i balans där. riktigt tror jag. Du känner ju Wikstrand som person och sådär Han har ju alla verktygen, han har ju lösningar i egen zon som är fantastiska men han får mer istid ändå här och ligger fortfarande över 20 och... Man, man, det är det andra för mycket. Ja, det är först nu på slutet han har fått lite mer istid. Innan det så, så har han faktiskt inte sådär jättemycket minuter i matcherna. Och, eh, det kanske var det som gjorde att han, som Thomas säger, att han ser lite butter och, och och grinig ut varför att han är van vid att spela oerhört mycket minuter. Och, eh, det har han kanske inte riktigt gjort i, i åren. Jag vet när jag hade han i Mora, så, jag brukar spela honom mellan 25 och 37 minuter varje match. Eh, för att hålla honom glad. Och det gjorde han fantastiskt bra. Har eh, haft lite problem med en fot, vet jag. Om det kan göra att eh, han har stått vid det här vändkorset i Deje som du sa, och Nej, han han, in folk. Han släpper killar på utsidan som ingen. Elias Andersson bland annat mot HV borta, Det bjuder de på ett mål. Ja, vi har bjudit på många mål den här säsongen. Va? Så att, och det är inte bara vi som har gjort det. Eh, sparkapital, absolut! Vi tittar på, nu har vi varit inne, Nygren, det är ju ungefär som det har varit tidigare. Tollefsen får skriva ett nytt tvåårskontrakt. Tollefsen tycker jag har varit bra den här säsongen, men ett tvåårskontrakt? Jag, jag vet inte riktigt, går det att vinna med honom tror du? Han är nog, jag, jag tror att han är en grym person i gruppen. Mm. Och det, det kommer alltid behövas. Sen kan du tycka att om man, är en väl avlönad back så kanske, som jag vet att han är, så kan jag tycka att, att han har lite för hög lön. Bara för att han är en bra i gruppen. Sen är han ju grym, du vet ju vad du får av en. Den kan bara fråga när jag pratar lite med Linus, när ni möter honom, så vet, varje gång du går in i en duell med Tolle, så vet du att det kommer att göra ont. Han träffar alltid rätt. Och de behövs. Väldigt, väldigt mycket behövs han och nu tycker jag att han har fått utnyttjar det i år. Han åker inte ut konstant. Han jagar inte överallt för att få den här optimala smällen som han vill ha. Utan jag tycker att han har varit stabil i år. Och Jag tycker ändå att... Nu vet inte jag vad han har för lön men jag kan tycka att um, det är bra ändå att Färjestad tog honom på två år. Mm. Sammanfattning, backarna då Ragge? Som hela gruppen, alldeles för ojämna. Ena dagen väldigt bra, nästa dag inte alls bra. och och, eh, någonting som måste justeras så att vi hittar en jämnhet. Och framförallt då på bortaplan. Att vi kanske blir lite kaxigare, lite tuffare. Spelar lite enklare. Hjälper varandra lite mer. Eh, det finns att jobba på. Håller mm, du med Thomas? Ja det gör Men för baksidan är ju allihop som spelar back i Färjestad är ju vana att ha minuter. Mycket minuter. Och Jag vet inte hur det blir i en grupp på sju när de spelar där. Och är vissa är det som inte får den tiden som de är vana att ha. Hockeyspelare är hockeyspelare, hockeyspelare och de vill spela mycket. Så det, är, det är en tuff uppgift de har det på backsidan. Där. Men det blir som, för mig blir det som den backen som, som egentligen inte är varken offensiv eller defensiv. Någonting som Thomas Skogs som bara går in och gör sitt jobb och gör det varje kväll. Det känns ju som toppback för Färjestad nu. Oh, ja, tittar, du, tittar du minuter på den sista omgången då, så tycker jag inte att han har spelat så otroligt mycket. Nej, och om du tittar också så har det varit mycket skadad under ja, hela hösten. Så att, eh, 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 nej, men när, när Skogs är bra så är han riktigt bra. Men... Eh, jag, tittar på jag, backarna, va, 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 jag tycker han har varit borta lite för mycket med dess olika skador för att, att kunna eh, få mer minuter. Mm. Men jag tänker på, som med Nygren och Wikstrand och med flera här, att det är väldigt horlöst, det är väldigt upp och ner i prestationerna. Ja, det är många vi vid mm. Ja, mm. Det är vi överens om. Om vi går in på forwardsidan här då Johan Ryno, han har ju varit det här tidens, senaste tidens bästa då och Joel Eriksson Ek kommer in, man, man bäddar lite grann för honom man satt att sätta in gul, gulars och och Nygård bredvid honom och det gör ju det att Nygård försvinner lite grann ifrån sin fina form Ryno bara mejsla på ändå här men Sen fick man ju sätta tillbaka igen då så det blir Alexander Johansson, Ryno och Nygård. Ja i lag där och då, då funkar ju den nyansen men det är, det, är lite, det är lite ojämnt i laget men det är väl tåget där, som sitter där Ja och, och, och Johan äntligen är mm. ju frisk va? och Får visa lite av de kvaliteterna han har och han har varit riktigt bra i höst tycker jag och jag tror att han bara kommer bli bättre ju längre säsongen går också va Så att eh, kul för honom att få chansen i blågult här framöver och, och visa upp sig och Ytterligare ett snäpp, testa på den nivån där det kommer vara ett ännu bättre tempo va som man kan dra nytta av när han kommer tillbaka ja, Jag tycker Rino har varit en överraskning i år Sen kan jag tycka nu när det kommer ut att han ska skriva ett kontrakt det? Ja det tycker jag, för att jag tycker att han är skyldig Färjestad att skriva kontrakt. De tog hand om honom förra året och han var absolut inte bra. Så går agenten ut och säger att han tycker att nu är det många klubbor som vill ha honom. Lägg ner det. Jag tycker att han ska, han ska skriva på för Färjestad rakt av. För att visa verkligen fans och hela Färjestad att Ni har trott på mig det här året som jag har varit dålig. Och nu är jag Helt plötsligt ska du inte bara hossa upp en, utan Färjestad har faktiskt tagit hand om honom ett år. Leif Karlsson sa till mig i att vi ser honom som ett nyförvärv. och Det måste ju vara oerhört skönt för Ryno att ha fått den backningen som han har fått i den här perioden. Ja, han har haft ett år och träna i powerplay säger jag i, i konstant förra året. Och det är inte man, det är få förunnat att få träna powerplay ett år och, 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 och göra det dåligt. Som han gjorde förra året. Och i år har han faktiskt varit riktigt, riktigt bra. Mm. Ryno, Joel kommer hem där då, varit det mycket stök för honom i sommaren och början av hösten här. Men det syns ju vilken bra hockeyspelare han är så att den är vi inte oroliga för. Men gula har lite tyngre och det, det ska ju vara lite grann toppen i Färjestad. Ja, nu, nu kom han ju in här efter ett antal omgångar och, och eh, klart, när inte han gör mål så blir han frustrerad. Han är ju en målskytt. Han är ju en vinnare och han är van vid att göra mycket mål, mycket poäng va? Och är eh, klart att det han börjar fundera också när det inte bara flyter på. Men eh, någonstans där, jag menar målet i fredags är fantastiskt häftigt att se. Mm. Eh, när han skjuter i Skäreva. Eh, Arbetar för. hårt varje kväll gör han ändå? Ja, jag är inte orolig det minsta för honom. Utan, nej, han är en av SHLs bästa hockeyspelare. Det är ju grymt att få se han egentligen. Vilka små grejer han gör och vilket hårt jobb han lägger ner. Och älskar verkligen att spela i Färjestad. Den vi gillar jag skarpt. Mm. Vi ska titta, vi ska prata junior-VM lite grann här sen men eh, Färjestad har ju tre spelare, Oskar Sten, Joel Eriksson Ek och eh, Rasmus Asplund då. Rasmus Asplund har ju mått bra utav när han kom i lag med Joel Eriksson Ek de sista matcherna här och eh, vaknat till lite ytterligare. Ja, jag tycker Rasmus, eh, jag tycker han får, väldigt, han får ju väldigt mycket speltid och det får du för att du är bra, men jag skulle vilja se att han producerar lite mer kanske för att Ligger där uppe, sen är han ju en grym, han ligger alltid rätt i banan och sådär men han är ung fortfarande. Men jag skulle vilja ha honom kanske ett snäpp till om han ska över till andra sidan så skulle jag vilja ha nytt ytterligare ett snäpp. Mm, och så du när det gäller Joel då, hans insats så här långt? Aj, Joel är ju fantastisk på alla sätt och vis. Va? Men vi ska också komma ihåg att det är en ung kille som har <går> flugit och farit eh, Sverige till Nordamerika och till eh, farmalaget och ambassader. och det, det är visum hit och dit och ena dagen här, nästa dag där. Det är ingen normal höst grabben har genomgått och efter JVM sen när det blir lugn och ro så kommer han bara bli bättre och bättre och leverera och bli en, en jättetillgång och få visa några månader här innan han är förlorad för gott. Mm. De här tre killarna då försvinner ju då till JVM-spel. Nu, nu fyller man på med Anton Gustafsson här då. Lite nostalgi, Bengt-Åke en av mina favoriter, hans grabb. Vad tänker ni här? Måste de ha fler, fler spelare här nu, eller vad, vad, vad tänker ni? Ja, men man funderar nog hur man ska göra om man kan hitta någon spelare ifrån, någon, om det är ett annat lag eller en, en annan liga eller ifrån allsvenskan och, och, och kunna låna under tiden under junior-VM. Eller om man ska ta upp någon yngre ifrån juniorlaget. Så givetvis så funderar man ju på, på hur man ska fixa detta. Sen har vi andra lag i, i Sverige som kommer drabbas jättehårt av Junior-VM. Så att, det är många lag som funderar, absolut. Jag tror du, Tomas? Det krävs snart. Ja, ja jag... det är ju, allt vi är ju resultatstyrda. Är, är, så tappar de lite. De är ju trots allt med i de främre regionerna, både Asplund och Joel. Så det, det är klart att det påverkar. Och, då, då tror jag att och de kan få en liten dipp efter det också? för att... Då kan jag tänka mig att det är tvungna att och, och satsa på en forward, det tror jag. För resultatmässigt så får de inte tappa kanske fem matcher. Får de inte förlora tre eller fyra på. det gäller att ligga med det Ja, det är lite så. Tåget kommer ju gå här ganska snart. Va? Just idag, du ligger nia. Men du har bara fyra poäng upp till Växjö på tredjeplatsen. Men, men det gäller att haka på där nu. Okej, nu är det ganska mycket poäng Neråt då. Men ändå ganska skönt om du kan hålla det här upp Och du känner i, i gruppen och klubben också att man är där och nosar istället för att torska runt två, tre matcher här nu då. Då börjar det bli... Och spelar den 20, par... den 26, den 28 i Löfbergs arena. Det är ju tre matcher som kan vara en verklig vägvisare vart att ta vägen. Ja, det ska ju vara två vinster och en i övertid. Mm. Men om vi sammanfattar Färjestad här då. Är ni En lätt pil uppåt på väg två eller ni tror att det kommer att då... Ja, min förhoppning är ju att det är en pil uppåt men det känns lite som att de är lite plant just nu tycker jag. Jo men det, du tittar på, på alla tabeller så är det ganska plant. Spelet på hemmaplan, mm. ungefär samma. Bortaplan, ungefär samma. Antal mål hemma, insläppta hemma. Mål borta, insläppta borta. Det är så här där jag kan se att eh, vi har kanske lite där plus minus-ligan eh, Lite för många spelare som ligger på, på minus-statistiken Där är det någonting då att man hamnar på rätt sida Vilket också gör att du kanske vinner fler hockeymatcher mm. eh, Om vi sammanfattar Färjestad så skulle jag vilja göra det med den här kommentaren där att eh, De behöver inte skriva kontrakt med Ryn utan han ser till att det blir ett kontrakt med Färjestad ja, jag det rent, tycker där. det, jag, han, jag tycker att han har Mm. Och då går det att bygga vidare på honom? Ja det gör det. Och jag tycker att han, är, han står i skuld till Färjestad att göra det tycker jag. Och han och Alexander Johansson, det är ju inte heller någon som kommer hamna i KHL. Det kan vara en bra något att bygga runt. Ja, och Jocke har ju också att va. Mm. Tycker också var bra att de, att de gjorde så här pass tidigt. Mm. Så att killarna vet, det lugn och ro. Behöver inte hålla på med agent och andra klubbar och rykte hit och dit. Så Ryno signar vi och så kan vi väl signa Gulas igen men det vi pratar på det är att han är lite skyldig att skriva kontrakt eller då, tycker vi. Då har vi klarat lite grann med elitserien, vi, vi, vi kliver ner i i takt till Allsvenskan här igen och återigen får vi väl prata om De nu leder de och wow, det bara fortsätter. Ja, fantastiskt bra gjort, bara lyfta på hatten. Bengtzén som är i Brynäs, där han var ju den store mannen där i många år. Är det hans ande som fortfarande hänger över där eller? För de lyckas ju det, med små medel hela vägen. Jag då. tror Yngvesson har... De är, de är duktiga, är de helt enkelt, på att hitta en spelare där. Och vi dömer ut varje år. Varje år säger vi att till finns ingen anledning att ta över. Du, du, kan, du har ingen att vinna, säger de alltid. Och du har ingen vinst att gå till. Till Karlskoga och samma på spelarmarknaden. Och inte högst löner heller. Nej och spelarna i år hade de mycket, mycket tuffare att ta till sig spelarna än vad de har haft förut. På grund av att så många lämnar med så mycket poäng i bagaget. Men mm. nu nästa år igen så kommer han ha, sitter med en säkert lägre lönebudget tänker jag. För spelarna vill till Karlskoga nu när det går så här och de ser vad det utvecklas till. Ja, det är ju bra för varumärket att spela i Karlskoga. Ja, det, titt vad mycket SHL-spelare som har gått igenom det. Ja, jag menar nu bara snabbt. Eh, Theodor Lennström som var från AIK. Gör ett jättejobb mm. i BIK eh, Trivs som fisken i vattnet. Älskar att vara där. En stockholmare. Vi får inte glömma Viktor Ejdsell också. Värmland, vi, vi kommer hit som levererar, gör mycket kul. mål. Kommer inte heller vara kvar. Nej, jag, jag frågar om han hamnar i Färjestad eller om han hamnar i en annan elitserieklubb då? Det återstår att se. ser. Karl Persson som högst flux inte kunde spela i HVs juniorlag nästan. De signade tidigt förra året. Blev utlånade av match till Kristianstad. Var tvungen att ta tillbaka på grund av skador. Han leder väl på poängligan eller någonting nu va? Mm. Nej, otroligt imponerande. Mm, Plus målvakten har varit otroligt bra i år. Mm. Förra året låg de på 87 procent i snitt. I år ligger de på 92. De vinner matcher åt dem. Vi Vi måste gå in på det som vi pratade senast som Här är Andreas Johansson, nu är han sportchef också. Och lite, lite luft under vingarna fick han nu med två matchers vinst. Vad Tror ni han grejar det här, eller blir det för mycket nu med sportchef och allting? Ja, mycket är det ju. Men så länge han vinner så är det inga problem med någonting. Jag kan tycka att det kan vara svårt. måste det vara att vara sportchef och matcha laget på kvällen. Och när du ska prata lite kontrakt hit och dit och se hur de är i i gruppen, men så länge han vinner så har han ju inga problem med det överhuvudtaget. Mm. Det du? Jag var ju uppe i Mora i fredags. När de var där och vi skulle försöka få till en kopp kaffe på eftermiddagen med Andreas, men det gick inte för han satt i två förhandlingar då som sportchef så att han hade inte den tiden. <laughs> men det är som Thomas säger. Han kan tänka sig att köra dygnet runt när han sätter på det där. Jo, men han är ju den typen av ja. människa. Han liksom, när han kopplar på, då kör han. Men det kommer bli tufft givetvis. Vinner du dock matcher så är det så mycket lättare. Men om de skulle få några torsk på raken här nu, då kommer han bli ifrågasatt även som, som sportchef och då, då måste de nog få in någon att, att hjälpa honom lite och avlasta. Mm. Allsvenskan där, vi ska väl lämna det också. Timrå är väl kanske det mest roliga, spännande laget som de har idag, på väg tillbaka in i finrummet lite grann och har ju Pettersson och Jonathan Dahlén med där som sånt Dalen Ulf Dahlén. det kommer ju vara toppspelare nu i JVM också. Lite kul med toppen på Allsvenskan i alla fall. Ja det är men jag tror ju nu i nu så är det ju... blir ju tufft för dem. Jag vet inte vad de hade, tre med kanske? Och ja, Löcke också va? Så de har ju ett bra tapp på... För att ligga kanske kvar i toppen. Men det här är roligt. Jag känner, Det är ju hoppas pappa som är där och tränar så... Kristoffer ja, Forsberg. Ja, han i har ju varit, jag tror jag intervjuade honom när han var i HV någon gång va? Stämmer bra, det assisterande i HV tillsammans med Uffe Dahlén. Mm. Junior-VM då, vad säger de truppen, Ragge? Du känner till de här eller inga killarna? Spännande när man läser alla hockeyexperter, hur de tog ut laget kontra det som blev. Man valde alltså Jon Dahlström, Philip Ahl, de killarna som är på andra sidan framför ja, Jesper Bratt och, och några andra killar som, som egentligen man trodde skulle komma med före. Eh, man har också valt ett gäng killar som ser ungefär likadant, likadana ut. De här Olsson, Vingele och, och, och någon ifrån, ytterligare, någon från Skellefteå. Små, små killar som, som åker skridsko och jobbar som bara, bara den. Eh, det blir spännande att se och Sverige är ju alltid bra va? så att eh, det kommer bli bra även nu. Nej, det är, truppen ser bra ut det tycker jag. Men det, det gör de andra länderna också givetvis. Men em, pappa Kylington pratade med igår och han tror de ska gå till final. Men em, frågan är om de gör det, det tror jag inte. Men... Mm, Tippar du då Ragge? vad långt tar det Nu går det ju hockeysmäcka också så det kommer bli bra drag där borta. Ja, det är ju fantastiskt. JVM ska ju alltid gå i Kanada egentligen. Men det, det är, är det häftigt. Och man längtar nästan till de här dagarna mellan jul och nyår. Det finns inget bättre. Um, nej, kanske inte final. Um, tyvärr. Ja, jag tror semifinal, men förhoppningen är ju att um, det avgör i Sadden och Joel gör och Molo, Asplund lägger fram ett pass. Mm. Då det vore pricken över i. Men um, Sverige. Det har ju varit upp och ner genom årgångarna va? men nu är det ju ändå trots allt många yngre som är på väg upp. Räcker de till för att slå Kanada i Kanada? De har inte varit så håsade tycker jag. De här, vi har inte haft de här stora stjärnorna riktigt i truppen i år. Och det, det, ibland kan det faktiskt vara bättre för Sverige att inte ha det. Nej, och, och men vi, kom, vi har ju stjärnor. Vi har ju Alex Nilander, vi har Joel Eriksson Ek som, som är fantastiskt bra. Det ska bli kul att se Killington igen, jag har inte sett han på, på väldigt länge nu, jag gör det bra nere i Stockton Med hans skiskåkning. Jag ser Dalin med sin kyla, allting det här Det kommer bli så mycket hockeygodis så att ja, vi kommer att njuta! Och en kille från Färjestad som är lagkapten i JVM-laget i också i hockeyns mäcka. Jättekul tycker jag! Ja det är ja, det är, det är en bra, men det visar att han är en stor, stor ledare! Kul för Färjestad! Jag Grabbar, Ragge, Thomas Fröberg, tack för att ni tog er tid. Och till er andra, ni fortsätter väl att följa Glimt TV och följer oss på sociala medier, Instagram, Facebook och gå även in på glimt.tv. Där kan ni få reda på vad jag, Ragge och Thomas Röber sa innan säsongen, ni kan jämföra. Det finns mycket bra klipp där. Ha en underbar fortsättning. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, Maxat med energi, Roums Maskin, vi tar hand om mera fastigheter, Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer, ICA Supermarket Spara Våxnäs, för oss är lagkänslan viktig, Byggakustik, Undertagsentreprenören, Tingvala Trafikskola, ingår i Sveriges Trafikskolors Riksförbund och OKQ8 Våxnäs-macken i samarbete med Rabattchecken Våxnäs.